Men ganache, det låter ju som en penis på hebreiska liksom. Det är inget problem. Kör vi. Shabak, nu är det hebreiska igen. My horse is amazing. Give it a lick and it tastes like... Hur kom ni på idén till vilken färg är du? Jag jobbade... Hej allihopa och hjärtligt välkomna till min nya serie Johanna rider med en kändis. I den här serien så kommer jag att lära några kändisar att rida, och hur det kommer gå, det får ni se. Men dagens första gäst är... Hallå, jag, Viktor Klemming här, B-kändis, stand-up-komiker och youtuber. Jag håller även på med dykning, vattenskidor och fotboll, men jag har nästan aldrig ridit, typ 2 gånger för länge sedan. Och jag är jättenervös. Jag älskar ju katter, men de är lite mindre, och jag har som sagt åkt mycket vattenskidslalom, och då är det ganska mycket balans, så kanske att det är med djur och balansinne kan hjälpa mig, men jag vet inte. Johanna, jag kan inte rida. Johanna, ursäkta, jag kan tyvärr. Jag försöker komma undan. Men sluta filma nu, Viktor. Johanna, sorry, tyvärr, alltså, ha synd. Fan vad attans också. Du är jättedålig skådis. Vadå dålig skådis? Jag är professionell skådis. Domaren! Jag är ju 26 år nu och halkad komiker, men när jag var 21 så vann jag faktiskt U21 DM i vattenskidslalom som enda tävlande. Så att, känner mig redo. Hon sa det, man måste vara dominant och bestämma över hästen. En sekund senare så är det jag som äter gräs. Bra, börjar bra. Ja. Så här ska du få rida här nu då, hur känns det? Bra. Förra gången så sa jag ju att jag föredrog blondiner, så nu fixade du en blond häst. Ja, vad är det du sa gången? Herre var det? Ja, Herre var det ju sist. Just det. Vad heter hon här? Argave. Kan inte jag lika roligt med, va? Argave. Ha! Där fick jag till en stämpling, domar! Han står alltså på min sko, domar. Nu måste det vara gudkort till Argave. Jo, men välkommen hit, Viktor. Tack. Hur tack, känns Anna. Det att vara här? Ja, det är spännande och läskigt på samma gång. Ja, du har ju ridit någon gång förut. Ja, men... här. Ja, en gång. Det var några år sedan. Vi kanske ska klippa in ett litet klipp på det. Jättefin! Bra, Viktor. Bra! Jättefin! Jag pratar med dig som du gjorde en liten häst. Jag klarar du galant. Jo. Du ser lite stel ut. Ja. Försök slappna av lite. Ja, men Viktor, innan du kom hit nu, har du läst på någonting om hästar? Har du förberett dig någonting? Ja, massor. Ja, vad bra, för jag tänker nämligen att vi ska börja med en utmaning där du ska få gissa lite olika kroppsdelar på hästen och sätta på. Så första utmaningen du ska få är att du kommer få 5 stycken olika delar på hästen som du ska sätta på de rätta delarna. Får vi se hur det går. Och du kommer att få 1 minut på dig. Ja. Så att jag kommer att hålla honom. Men penis är inte med nu, så jag måste sätta den. Det får du ju se. Ganache, det här är inte svenskt. Du får ju ta svenska ord, Johanna. Så att alla hästälskare... Det här är en indisk häst, en ganache. Det här är alltså olika delar då på hästar som du ska lista ut vad det är. Ganesha, det är ju en elefantgud. Du får fuska här nu. Jag får inte börja. Är du beredd? Jag håller dig. Jag ska sätta ut dem. Ja. Klara, färdiga, kör. Men ganache, det låter ju som en penis på hebreiska liksom. Nej, ganache. Men jag vågar inte, det är inte det. Jag vet, Johanna skulle inte ta det. Jag har ingen aning, jag gissar på typ mule. Nej, ursäkta, men ska jag sätta den nu? Okej, han får en sån. Manke. Nej, inte man, det är för enkelt. Manke, tar han på manga, men kanske axel. Hov! Nej, får man ta han på tassen? Fast det står hov, så säger jag tass, det är helt fel. Det är hoven, han får den där. Bog, det är ryggen. Nu höjer jag inte upp, men kors. Det är en kristen häst. Men det skulle ju kunna vara korsryggen. Kanske, okej, skärta eller någonting. Domar! Vad det? Bra, då ska vi se hur det gick här. Nej, det är säkert månen. Jag ångrar mig. Han har ju 10 sekunder kvar. Ja, det ska... Ja, kör då. Så, kors. Är du klar? Jag är rädd för honom. Då ska vi stoppa där, ska vi se hur det har gått. Ja, jag kan ju säga så här att du har ju 2 rätt. Det var faktiskt överförväntat. Hoven har du ju satt rätt. Jo, men den var ju fri, det var det enda jag kunde egentligen. Så att jag hade 1 rätt till, det som gör mig så stolt. Ja, och det är nästan rätt, men det är du för att du har satt den här. Ja, jag satte rätt men jag sa fel. Nej, ganache är liksom den här. Själva ganachen, ja. Så han har ju nästan satt rätt här på själva ganachen som sitter här då på hästen. Här har det ju blivit lite tokigt då. Nej.
Manke, det är där man mäter hästen. När man säger så här, om man kollar hur hög hästen är, då mäter man från manken och den sitter här. All right. Så det var nära, ja, då, säga. Ganska bra. Det var lite offside, va? Sen var det lite synd för bogen. Det är ju den här som du hade sagt. Så att här har du bogen, manken och kors. Men är det här svenska liksom? Ja. Aha. Korset sitter här. Men går inte det jag satte den? Nej. Var satte jag den då? Du satte den där i början. Jag satte den där först, jag ändrade jag till manen. Så dum. Jag hade klart 3 av 5. Men jag tycker ändå att du gjorde det bra, 2 av 5. Det ska de vara nöjd med, för att inte vara hästkille och inte ha pluggat på jättemycket så var det bra. Nej, det kan jag inte säga att jag inte gjorde, men... men tack bra mig. Jobbat! Ja, tack. Nu är det dags för nästa steg. Men Viktor, hur mycket koll har du på hästens utrustning? Nej, jag skulle säga att jag har rätt bra koll. Ja, du har det? Ja. Så där, ingen problem. Kör vi. Ja, men nästa utmaning du ska få göra, det är att jag har lagt några lappar här på bordet som du sen ska få sätta ut här, för det är... På de här lapparna så står det olika hästsaker, så att nu är det lite upp till bevis. Hur mycket kan du om hästens utrustning? Ingenting. Jag tänker samma sak, du får 1 minut på dig. Ja. Är du med på det? Ja. Ja, då kör vi. Är du beredd? Ja. Oh. Klara, färdiga, kör! Okej. Träns. Oh. Tänk nu, Viktor. Men hur var det träns? Jag tänker på trans, träd, alltså typ vad ska jag... Men det är när man trär, det är kanske i munnen på dem. Träns. Jag får ändra samma. Shabak, nu är det hebreiska igen. Vad heter det? Shabrak, din jävla smak. Här är det hebreiska. Det låter som shabak. Något man har på sig. Det är inte här man har på sig. Jag har ingen aning. Jag vet inte, vad är det här liksom? Vad... Du satte den där, okej. Bett! Det måste ju vara det de biter in. Oh, katten. Heter du Tens? Nej, men Tens... Så länge, jag vet ju inte. Hänger du med kameraman? Sadel! Men, känner mig lite stolt då. Sista! Det lärde jag mig igår nämligen. Stigbygget, det tror jag. Men det är nog om du sätter de här i, tror jag. Ja, är du nöjd med alla? Men det är 2 samma. Så nej, kom jag på att det är inte. Schmack! Så då kanske. Får jag fråga en sak, Anna? Ja. Är det någon skillnad på den och den? Nej. Nej, men vänta, då är det ju en pryl för lite eller? Men om jag sätter den där så kanske jag får rätt på en av dem. Du får 5 sekunder på dig att ändra någonting. Ja, men tack, för jag satte 2 på samma tiden, väldigt intelligent. Men jag sa ju att man har på sig en chabrak, och en sån här päls har ju hästen på sig på. Där stoppar vi till. Ja. Bra, nu ska vi se hur det har gått. Vi börjar här borta. Det här är helt rätt. Nej! Jo. Vad är det ens för rätt? Så här har du ett träns. Det är det här du rider med och styr med. Ja, men, bra! Jaha, de du drar in, tränsen. Ja. Sen finns det olika delar av det här, som det här till exempel är tyglarna. Men själva det här som du faktiskt har satt på, det här kallas för pandan då. Men det här är träns, så det är rätt. Bra jobbat! Ja, det är helt otroligt. Och den här har du faktiskt rätt på, det här är ju ett schabrak. Schabrak är ju det man har under. Sen finns det 2 modeller av dem, och jag kommer inte vara jättehård. Det här är egentligen ett schabrak, när det är fyrkantigt. Du har egentligen satt på voilock, som är som runt så, men du får rätt för den ändå. Bra jobbat. Oj, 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 här catchar vi in poäng, det är rätt. Men den kunde du, sadel var ganska obvious. Ja. Den kunde du. För mig då, svårt för många andra kanske. Nej, jag blir lite förtvivlad här, för att du säger det här bett, och det är det de har i munnen. Och sen sätter du det på en grimma. Men vänta. Bett är ju det här. Men då var det inte så noggrann nu. Sexleksaken. Ja, det trodde jag var för Marcus, din pojkvän, men okej. Okay. Ja, men då får jag ta på mig den helt enkelt. Ja. Fan också! Ren slarv. Ja, men så titta lite noga då på den. Men här! Gagbollen. Är också rätt! Stigbygel! Bra jobbat! 4 av 5 poäng! Ja, men det går ju nästan 5 av 5. Alltså, det är otroligt. Grattis! Bra! Ja, det är nästan värre. Ja, Viktor, nu har det ju blivit dags för dig att börja borsta och göra ordning honom, för nu ska vi ju snart rida. Ja. Då borstar du bara med hårs, så här. Ja. Nu ser man lite hår. Följer håret liksom. Precis, och du kan ta i lite, jag tycker de är skönt. Jaha. Och den här kan du ta, den mjuka borsten kan du ju försöka få ta bara den så, precis. Genialt bäst. Jättebra. Det här är ju då själva korset då, Marcus. Kan jag ju lära dig. Då
är det så att när du håller tygen och sätter ut handen så här, in mellan lillfingret och ringfingret, upp över de andra fingrarna och så stäng handen och tummen på. För då har du lättast sätt att både kunna korta tygen och släppa efter. Då har du liksom ganska bra. Armarna ska vara som bokstaven L. Så att du sitter så. Sen sitter du ganska lätt över hästen så att man inte sitter tungt i sadeln så här. Tänk dig lite den här ståkänslan. Lite den ska du ha när du sitter på. Ja. Vill du gå åt vänster så leder du åt vänster. Vill du gå åt höger så leder du åt höger. Vill du bromsa, tar du alltså med korta tyglar mot naveln. Och har du för långa tyglar så kommer händerna börja se ut så här. Och då har du kommit för långt. Sen gäller det att ha liksom, kontakt med hästens mun. Att du inte liksom glappar med tygen så här, så att den hänger så. Och inte att man drar jättehårt och tar balans. Utan det ska vara liksom en mjuk och fin kontakt. Sen är det så att allt ifrån höften och neråt, det är ju gaspedalen. Så att vill du inte åka fort så ska du inte klamra dig om hästen. Utan då är du liksom ner med hälen och ut lite grann med skänklarna. Ut lite grann, så att man inte håller om för mycket då. Och det måste vara klassiker att man håller sig fast och så precis. Gasar det. Och då ger man alla signaler till hästen att springa fort som bara den. Ta dina skor. Ja, men nu har vi kommit till ridhuset och nu är det dags för Viktor att hoppa upp. Hur känns det? Ja, här luktar också bajs. Ja, men känns det okej nu då med nerverna? Ja, jag måste, du vet, fejka att jag är lugn nu för hästen skulle jag ha fått lära mig. Så jag är en Buddha nu. Får inte vara bakom hästen. Jag är inte bakom Janne eller hon kan sparka. Så ja, duktig. Bra, fint. Det är lika hur smidigt som helst. Hur känns det? Ja, stelt. Helt lugn. Man försöker köra djupa andetag så bara, hästbajs. Nu börjar vi med att gå framåt och då kan du bara peta på lite grann och bara... Bra! Jättefint! Det ser väl jättefint ut! Howdy folks! I'm a cowboy. With my horse. My horse is amazing, give it a lick and it tastes just like racing. Gillar du när man sjunger? Jag tänker om man sjunger, tycker han om sången? Ja, okej. Okay. Så börjar jag omedelbart få hybris och vill typ sätta fart, men det vågar jag inte när jag kan hinna sig. Ja, nu Victor, kan du göra att prova mjukt och fint och göra en halt. Och då bara bromsar du mot, runt och fint mot naveln. Där ja, ho! Oh. Bra! Jag kopplar tyglarna lite till nästa gång. Men gjorde jag fel? Så fort han har stannat, då mjuknar du handen, så att du är mjuk. Jaha, hur känns det? Ganska bra faktiskt. Ja, bättre än vad du så tänkt. Så snäll, ja. Eller alltså, ja, får man säga i och för sig. Du var ju lite rädd. Alltså, jag var nog bara rädd, för jag tror vi slutar skogen. Eller ska vi ju sen? Ja, det ska vi se. Nu tänker jag att jag ska instruera dig lite grann. Du ska få göra lite olika övningar och så. Och sen ska du få göra en bana på tid. Bra! Nu, det du ska också ha ut som är mjukare, då ska du hålla i tygen, precis som vi gör nu. Precis så. Håll i tygen. Ni bak. Håll i tygen och ni. Tänk på din rygg. Bra! Där har du tur! Bra, det var bättre att hålla med. Jättebra! Fint! Vad sa du det? Jag sa att tölp var bättre för bollarna än trav. Var det bättre för bollarna? Ja, det var det. Ho. Precis, då kör vi det igen. Okay. Precis, Victor, du sitter lite så här nu. Ner så, korta tyglarna och sitt i hästen och håll om underifrån. Bra! Bra! Fint! Där är det bra! Jättefint! Kommer traven, ja. Oh, där blev jag rädd. Jag kände att han började springa när jag ville stanna. Det gick ju jättebra det där. Nu är det dags för dig att göra en liten utmaning, så jag har satt upp en liten hinderbana här kan man säga. Ja. Ja. Så vi ska gå igenom hur den går till, men vi börjar vid start, tänker jag. Jo. Så nu är det dags för din hinderbana då. Och allting går på tid. Och gör du någonting fel så kommer det läggas på 5 sekunder på varje fel som blir. Så att det handlar om att ha en bra tid, men inte göra för mycket fel heller. Första momentet är slalom och de står väldigt tätt, så här gäller det att gå sakta och planera så att du inte välter någonting. Välter du så är det 5 sekunders pålägg på varje grej. Sen när du kommer ner dit så skulle jag ha rundat kurvan lite grann, för sen ska du ha ökad tempo. Du ska ha inte skritt emellan de här, helst trav eller tölp, du har provat lite nu. Så försök gasa på lite grann mellan de två. Ja. Sen när du kommer till andra sargen, då ska du ta fotbollen lugnt och försiktigt och lägga den i korgen där.
Aha. Sen när du har gjort det så ska du gå över de här bommarna. Då får du ställa dig upp lite grann och försöka planera så att du inte gluckar i, alltså att hästen stöter i bommarna. Och sen så är det tillbaka hit och så är det slut. Okej. Shit. Frågor? Ja, men första här är lite som slalom, det är som vattenskidor man svänger emellan, så det är samma. Mm. Sen ska det gå fort och det låter läskigt, men det gjorde vi ändå. Ja. Bollen då, jag får komma så nära så jag kan ta den. Precis. Och så i körjan. Ja. Och sen de där, det där är ju svårt med timing, men jag får bara... Här är det bara att gå och ställa dig lite upp. Känner du dig redo? Ja. Yes, då ställer vi dig vid mållinjen här. Vi ser. Bra. Är du beredd? Mm. Klara, färdiga, kör. Lugnt och fint, saktare. Snyggt. Då håller du ut kanten där. Börja korta tyglarna. Håll ihop, vänd till vänster och driv på, ja! Och så iväg. Bra, fint! Fint, bra! Oj, vänster, vänster. Bra, det går bra, fint! Jag har klarat det, inga fel än. Fortsätt så. Bra. Och sen nu har bollen, du kan ju också stanna. Fan! Nej, så spel ju ända nu ändå. Det ser bra. Nej, det här var ju inte bra. Det här är inget, du har inte tappat den så det är fortfarande bara tiden. Bra, bra. Så ja. Det går bra, du har fortfarande bra tid. Så ja. Du får gå nära här nu då, lägg den här i korgen. Bra. Ja, oh, så kör vi. Fint. Sen nu liksom precis lätta ur lite grann. Hjälparna över. I sista. Och sen stoppar vi där. Och tiden blev 1 minut och 26 sekunder. Du ska ju få 1 minut och 26 sekunder. Sen får du bara ett påslag på 5 sekunder för att du klockade i sista. Annars klarade du de andra momenten ganska bra tycker jag. Det var liksom, jag hade ett jobb. Han gjorde allt, jag hade ett jobb och då tog bollen och där följde jag liksom. Men är du nöjd? Ja, nej. Nej, det kan inte. Vad hade du velat haft i tiden? Det gick i och för sig rätt bra. Man löste ju upp allt. Det var smidigt att bara lösa det. Men, ja. Men jag skulle ju ta den direkt och det hade ju sparat mig säkert 10 sekunder. Alltså. Jag tycker det var bra jobbat. Ja, men vet. Nu ska vi börja bege oss ut. Så nu ska vi rida ut lite grann. Shit. Och sen ska vi gå till skogen och prata lite. Ja, oh, herregud. Nej, men jag är vän med han här nu. Nej. Jag tror att det blir bra. Ah. Jag blir klar. Bra. Paus i skogen och nu har vi kommit till det momentet där du ska svara på lite djupare frågor. Oj. Är du nervös? Nej. Det var ganska grova frågor. Jaha, shit. Jag tänkte djupt lät så här. Det är sånt gäller jag, filosofi och... Ja, men okej. Vi kan börja med ändå. Det är bara snusk liksom, okej. Ja, nej, lite, men... Alltså ska jag... Jag vet inte, han drar ju iväg med här. Jag vet inte vad jag ska... Din är ju så väl uppfostrad. Han är bara käkar hungrig. Så här kan han vara. Jag ställer första frågan som är, vad är meningen med livet? Ja. Det vet vi ju inte rent objektivt tyvärr, men, eller det kanske går inte. För det kan ju vara vad som helst. Så ja. Tragiskt att vi bara är något tv-program i rymden eller vad som helst. Oj, du tänker så. Nej, jag tänker bara att vi får ju bara, vi vet inte mer. Så vi får ju bara skapa vår egen mening. Mm. Till exempel kan man ju förbättra jorden som i alla fall existerar. Så här man kan jobba för och du vet, och fattiga barn eller... Mm. Ja, har ju du gjort mycket. Ja, lite grann. Jo, men jag sitter i styrelsen för Impande Sweden. Kan man skänka pengar till om man vill. Ja, går direkt till Sydafrika. Vi kan länka den här nedanför. Ja, de som har det svåraste i Sydafrika går det till. Det är en sak man kan få en mening att göra något gott. Till exempel man kan ju bli doktor och rädda liv eller vad som helst. Sen kan man också uppfylla, jag tror att hela världen och samhället gynnas av att alla gör det de är bäst på. Eller det de kanske har talang för. Om du är duktig på att skådespela eller hästar så kör på det. Och så kommer ju det öppna upp alla möjliga jobb och skatteintäkter och allt möjligt för samhället och så vidare. Så man gör din grej och
Man får ju tyvärr lite grann hitta sin mening, men det kan ju vara lite vad som helst. Ja, men det tycker jag var fint. Det var långt, men bra svar. Är han en valross eller en ekorre? Det var nästan svårare. Nej, men jag är ju från Bohuslän och du vet havet, valross. Vad heter din YouTube-crush? Johanna Berg. Bra svar. Jag betalar dig sen. Vad hade du velat jobba med om du inte hade hållit på med film och redigering? Ja, det är ju bara en del av mitt jobb kanske som komiker, och det där är ju mest för att jag måste göra det själv, för jag har inte råd att anställa någon kanske. Eller jag har ingen pojkvän som kan. Om du inte var komiker då? Ja. Vad hade du gjort? Nej, men jag hade väl i och för sig kunnat vara, jag menar, alltid där skådis, rappare, fotbollsproffs vilja. Men annars så, när jag var lite lost och inte visste, så tänkte jag väl på att då kanske man skulle bara jobba som volontärarbetare eller bara försöka göra något sånt där. Jag har ju inte egentligen några ambitioner att bli rik för massa materiella prylar, utan det här gör jag för att det är så kul, och så försöker jag skänka dem om jag kan känna bra. Så det är något helt annat. Jag vet inte, lärare kanske, eller dykare i och för sig. Ja, just det. Vad tycker du om Johanna Berg? Ja, just det. Jag snackade med min vän Filip här när jag åkte hit, att vi tycker att du är så fantastiskt duktig och driven liksom. Det här men goet och jobbet. Så vi sa ju att vi måste passa på nu att vara med i din serie, vara med innan du går in i väggen liksom. Men det är ju lite sant. Ja, men hard work liksom, och talang, och då är det, alltså, det är ju, du kommer bli stor lite, som helst. Lite utnyttjat där, men. Nej, det är ju bara bra samarbete tänker jag, för att du är så duktig. Och det är fantastiskt kul att du kommer ju bara fortsätta. Och så är det brett också, mycket, lite grann kanske som jag också då, blandat med fotboll, så har du hästarna. Kan de tycka så här, att du skiljer dig om att säga så här, YouTubers, som det är det de tittar på, eller så här, YouTubers är ju ofta bara narcissister och vloggar ytligt och substanslöst, meningslöst liksom. Och Johanna gör ju någonting så här, hon gör ju till exempel sketcher eller dokumentärer eller liksom film eller skådespel eller hästar. Det är så här, det är liksom en level över alla andra på något sätt. Så det var det finaste någon har sagt någon gång om YouTube-kanalen. Det var väldigt fint. Oj, det är så typiskt. Ska du behöva till en sån här Q&A för att man ska säga något fint? Det borde jag ju ha sagt om mig själv. Men du brukar ju. Du ger alltid oss beröm. Ja, okay, och sen bra. En grej vi säger om Viktor. Ja, det är kvalitet också i film. Ja, men en grej vi säger om Viktor, det är att jag har nog aldrig träffat någon person som är så ödmjuk, som är så stor på sociala medier och ändå så ödmjuk. Det går alltid att ringa dig. Det går alltid att höra av sig till dig. Du svarar alltid. Alltså, det tycker jag är så fint. Jag har så många på YouTube som jag hör av mig till som jag aldrig får svar från. Och du svarar alltid och ställer upp och är med. Du är superhärlig. Hur kom ni på idén till vilken färg är du? Ja, nej, jag jobbade på Stagepool som vi snackade om. Det var så vi träffades också. Ja. Och då lärde de oss det. Det var en kurs jag gick. Jag utbildade sig det där ganska tidigt. Sen blev det ju ett populärt med böckerna och sådär. Och då tänkte jag väl i och för sig också så att det här är väldigt roligt, tycker jag. Alltså så här, det är inte någon så här konkret vetenskap att du är blå och jag är gul. Nej. Utan det är så här. Men det är lite användbart i kommunikation. Man kan anpassa sig och sådär. Och jag såg humorn i det. Och för att det var aktuellt. Jag jagar ju alltid sånt som är aktuellt att driva om. Och då gjorde vi humor med det där. Och så blev det en sån succé så att vi fortsatte. Och jag tycker att det är kul att jobba med de gubbarna. Och ganska enkelt att skriva det där. Och så det, Och jäklar vad mycket visningar ni har fått. Det är helt sjukt. Kan du fatta dig själv att du har avsnitt som går på alltså, flera miljoner ibland? Det är helt sjukt. Alltså. För att det är på svenska. Ja, det är galet. Det är stort. Det är vilken färg är du i verkligheten? Gul. Det är så. Ja. Du spelar, det är mest, bra kost. Ja. Hur vet man om man är kär eller inte? Herregud, jag tror väl att... Nej. Då börjar de pussas också, det passar ju bra. Nej, men om du verkligen har varit kär så vet du nog det. För att det är ju en speciell känsla och du vill liksom hela tiden vara med den personen och sådär. Så att då dras du väldigt mycket till någon och då gör du inte det så är du inte kär. Så det är någon form av nästan metafysisk dragningskraft till den personen liksom. Vad är du mest rädd för? Ormar kanske. Eller den här PK-maffian, att jag ska åka ut från något drev så att jag förlorar alla följare. Nej. Något sånt där, något skämt som ställer till så mycket så att min karriär tar slut. Nej. Någon sån rädsla finns för också. Wow, vilken penis han har, nu såg jag den. Klassisk. En riktig sån där klassiker. Förlåt, men de har liksom inte haft dem ute kanske. Nej, ska du slappna av lite nu? Då kan det bli lite så. Ja, men det var alla frågor för den här gången och tack så jättemycket för att du var med, Viktor. Var det kul? Tack själv, det var jätteroligt. Jag har bara varit så nervös, men det är alltså jättekul faktiskt. Du har skött dig jättebra, det har gått hur bra som helst. Ny utmaning, det är såna utmaningar som du har höjt självförtroendet lite grann av alla utmaningar man utsätter sig själv för jag var rädd. Men du har varit jätteduktig.
snäll. En sista fråga här nu då, innan vi tackar för idag. Vem ska vara med i min serie Johanna rider med en kändis? Zlatan Ibrahimovic. Mm. Det hade man ju inte sagt nej till, men du kanske kan säga någon som jag faktiskt kan kontakta. Men du kan försöka, men okej. Okay. Jag skickar ett DM Zlatan på Instagram. Det, jag tycker vi kan gör det. Någon komiker med kanske, Robert Gustafsson är väl den största. Ja. Han sätter ju inga krav. Jag hade också tyckt det var kul att du kan ta min polare Filip, han är nog på. Det har varit roligt för mig att se hur han har gått för honom. Ja, Filip Pelas alltså. Ja. Mm, han är ju väldigt rädd för hästar, vet jag. Ja, exakt. Ja, men tack så mycket hörni, ha det bäst och tack för att du var med. Tack. Tja då! Johanna var borta så försökte jag ta lite mjölk liksom. Och sen fick jag reda på att det var min hane. Ja, du vet. Jag trodde... Ja, det var ett misstag.